Ja, Gustav Olsson, 22 år gammal, jobbar som elektriker, är härifrån Lycksele, men bor i Skellefteå. Och tanken är det att vara med och boxas upp i SM-toppen, förhoppningsvis. Farsan har ju varit med och skruva i skotercrossens värld. Och sen har man ju sett här i Hawaiiudden när storpojken har varit och kört på vattnet och då har man ju liksom blivit frälst och vill prova själv. Jag börjar hänga med en kompis som kör SM-serien, Sebastian Nygren. Då och följde med han och sådär. Började han med sina byggen och då vart jag mer och mer intresserad. Då. Och sen då dök, dök den här skotern upp då som jag köpte. Och sa har jag då sett till att, att jag har så goda förutsättningar för att kunna börja bygga. Ja, just det här med tätningen. Jag har ju hjälpt Sebastian att bygga en av hans maskiner och jag har sett mycket hur han har gjort, men sen jag bara att ligga under skoten och släcka ner rummet och gå med en lampa och lysa och se om det lyser igenom och så bara fylla med silikon. Jo, men jag har haft väldigt bra hjälp faktiskt av ja, Peter Eliasson och Viktor Stenman och Joel Reimer bland annat. för Jag tänkte jag måste fråga dem som har byggt Articat och veta hur man ska göra och de har varit väldigt bra på att ge feedback. Och man var ju lite nervös först och fråga dem för att de, har ju som, ja, de är ju mästare allihop. Men det är ju bara att ringa och fråga eller skriva. Svarar de inte och svarar de inte, men de har ju alltid svarat och hjälpt mig. Så det är jag tacksam att de har gjort. Ja, med den här maskinen så gjorde jag premiärturen igår och det gick ju över förväntan. Han, jag upplevde att han gick som ett skott i alla fall och variatorerna lirade och så där. Så att bara för att och träna så är man jättenervös, för det är det jag älskar med det här, att du vet ju att stannade du då sjunker och så blir det massa jobb sen. Och ja, men just känslan, man känner sig så himla fri. Har man ja, som bekymren i livet försvinner man ut på vattnet. När man tar på sig hjälmen, det blir som en helt annan grej då. Man är jätte, jätte nervös men när starten väl börjar göra sin procedur då är, det spelar det ingen roll vem som står där bredvid, man ska ju försöka vara först.